Sådär, vi ska kika på procentuell jämförelse. Tidigare har vi ju kollat på när man har en procentuell förändring och det här liknar ju det kan man ju säga, fast nu har vi två olika saker som vi ska jämföra. Och här står det att Kalle och Fia har fått sommarjobb. Kalle ska jobba i en kiosk och kommer tjäna 79 kronor i timmen. Fia ska jobba som målare och tjäna lite mer, 85 kronor i timmen. Och så har vi två frågor här då. Hur många procent högre lön har Fia jämfört med Kalle? Det ska vi ta reda på först. Sen har vi ett påstående från Kalle. Och det är att Kalle, han säger att när han vet hur många procent högre lön Fia har jämfört med honom, så kan man också säga att då har Kalle lika många procent lägre lön jämfört med Fia. Och då är frågan, stämmer det? Ska vi försöka motivera det? Men vi börjar med den här då. Hur många procent högre lön har Fia jämfört med Kalle? Och jag skrev upp det här som vi känner till då. Vi har ju Kalle och att han tjänar 79, Fia tjänar 85. Och tidigare så har vi ju använt oss av delen av det hela. Det är ju som en formel som återkommer när vi ska räkna ut en andel. Och det vi vill ta reda på nu, det är ju egentligen hur mycket den delen är som är skillnaden mellan de här. Och det hela, det blir den vi jämför med. Så vi kan skriva om den här delen av det hela som att vi har en skillnad. Och så måste vi dividera med någonting då. Och då är det alltid så att vi måste titta på vad är det man jämför med. Och det kan vi ju läsa ut i frågan här då. Hur många procent högre lön har Fia jämfört med Kalle? Så det är den här som vi får leta efter då. Så skillnaden, den ska vi dela på det vi jämför med. Och det är ju inte alltid som det står så här jämfört med Kalle. Frågan skulle kunna varit, hur många procent högre lön har Fia än Kalle till exempel? Eller det kan vara uttryckt på olika sätt. Så vi måste lista ut vilken är det man jämför med egentligen. Så skillnad. Ja, det får vi ta reda på då. Det blir ju helt enkelt Fias lön. Så får vi subtrahera bort Kalles lön. 85 minus 79. Det blir ju 6 kronor då. Och nu tar vi den här då. Skillnaden dividerat på det vi jämför med. Och sätter in 6 kronor som skillnad. Och det vi jämför med, det var ju Kalle då. Då får vi ta Kalles lön helt enkelt. 79 kronor. Så 6 kronor delat med 79 kronor. Då tar vi hjälp av miniräknaren här då. 6 delat med 79. Det blir 0,0759, så stannar vi där. Och jag vill ju ha detta i procent nu då. Nu är det ju decimalform. Och den andra siffran är ju hundradelsplatsen. Och det talar jag om egentligen hur många procent det är. Så om jag tittar på de två första där så ser jag nu att vi har 7 hundradelar. Sen har vi ju fortsätter ju här så vi kan ta och avrunda det här till. Vi kan ju sätta först 7,59%, men det var ju lite väl noggrant kanske. Så vi kan ju säga att 7,59%, jag avrundar det till 7,6%. Så svaret på frågan här skulle ju då kunna vara svar. Fia har 7,6% högre lön än Kalle. Det var den första frågan då. Nu ska vi kika på vad det stod sen. Då stod det att Kalle säger att när han vet hur många procent högre lön Fia har jämfört med honom, så kan man också säga att Kalle har lika många procent lägre lön jämfört med Fia.
Stämmer det? Motivera ditt svar. Vi kan börja med att skriva att Fia har 7,6% högre lön jämfört med Kalle. Och kan man då säga att Kalle har 7,6% mindre lön jämfört med Fia? Ja, vi tittar tillbaka här. Vi hade ju gjort oss en som en formel kan vi säga. Och det vi hade, det var att vi skulle ha skillnaden dividerat på det vi jämför med. Och detta blir ju lite lurt då. Skillnaden i kronor då i detta fallet, det kommer fortfarande vara 6 kronor. Så 6 kronor. Men det vi jämför med, får vi läsa noga här då. Kan man också säga att Kalle har lika många procent lägre lön, men nu står det jämfört med Fia. Så nu måste vi dividera 6 kronor som är skillnaden. Och så skulle vi ta Fias lön och det var 85 kronor. 6 delat på 85 har vi nu helt enkelt då. 6 delat på 85. 0,0705. 8. 0,070. Vi avrundar den till en sexa där då. Och ska vi göra om detta till procent helt enkelt då, så får vi ta, titta på, här har vi hundradelsplatsen. Vi har 7,06%. Så jag avrundar det till 7,1%. Det var ju inte jättestor skillnad, men Fia har 7,6% högre lön jämfört med Kalle. Men det man nu kan se, det är att Kalle, han har 7,1% mindre lön. Så nej, det stämmer inte. Och vi kan ju säga, eftersom vi nu jämför med Fia. Kalle har 7,1% lägre lön jämfört med Fia. Så det vi får komma ihåg, det är att det hänger alltså på vem är det vi jämför med. Det måste vi försöka läsa ut ur frågorna då.